Ja, ja. Nästa skiva. Arcanas Canter de Procella, den här måste jag ha. Kör. Ska du dra ha den här? Varför jag tror, den? Jag tror du vill ha den. Jag har haft den på kassett svinlänge. Ja, en fruktansvärt irriterande digipack på den här för övrigt. Ja, den här som... Jag har ju faktiskt... det var aldrig för skiva. Jag tog ju faktiskt tillfället i akt att fråga... vad heter han? Peter. Jag tog väl akt att fråga Peter varför det är den här digipacken på det. Och han förklarade att det var... Cold Meat, de fick någon deal eftersom de gjorde så jävla konstiga digipacks från det här tillverkaren, men herregud, ja. Liksom. Ja. Fruktansvärt. Alltså, man tror ju att det har fastnat liksom. Mm. Man, det är som, tänk dig en... Jag känner det som en pop-up-bok. Alltså en pop-up-bok och så skivan är liksom... Det är för jävligt alltså. Pure fucking Armageddon med mig. Okej, Pure fucking Armageddon, det är ju en samlingsskiva. Med demosarna, eller hur? Mm. Voice of a Torture Skull och så. Och en gång så, jag hade så här CD-växel, man skulle vara lite speciell när man var yngre. Så, här, så det, man bodde på studentrummet och så hade jag en CD-växel med full med skivor och så skulle man somna till musik. Man tyckte att det var en smart grej liksom. Vaknade på morgonen undra, håller de på att grusa ute? På riktigt, jag bara, håller de på att grusa uppe ute? Tills det stod mig att, vänta nu, det är ju för fan sen maj. Det var den här skivan som gick på låg volym i stereo. Det är helt olyckligt. Pure fucking Armageddon. Ren skit. Kvist. Den har jag, har du den? Nej, jag har den inte. Men ta den. Enda bra Hypocrisy-skivan. Hypocrisy's Abducted. Ja, den tänker vi hålla för. Det här är fan med en enda bra Hypocrisy-skivan. Och det står jag för. Kejsar av en dimension, du är känt med Mortis. Ja, den är... Har du den? Jag har den. Så... Tar du den? Det är jävligt... Alltså jag har den, men då är det en ny utgåva. Mm. Det där är... Jag skulle säga att det är den enda riktigt helgjutna Mortis-skivan. Bathory's Octagon. Ja, det är en sån här film man köpte av rent... Bara farten liksom. Det är otroligt hur många som äger den där av bara farten. Ja. Och alltså... Egentligen är det där också en sån där skiva jag skulle vilja ha bara för att, men... Fråga, är den ens kul att ha? Så det, alltså så ja, mycket roliga skivor du har. Okej. Lägg den. Okej. Helt plötsligt skulle Heidenhammer bli fin i kanten. Ja, och den klädde inte sig. Det var en klänning som inte klädde dig alls där. Anathema. Alternative 4. Ja. Poklös skivor. Ja, jag gillar inte Anathema. Om du är från Östersund, då finns det en risk att äga den här skivan. För enligt legenden så var det en lastbil som kraschade utanför stationen en kall vinternatt full utav CD-skivor, bara alltihop rullades iväg till tippen och dumpades där, bara någon hittade en hel kartong full med Anathema-skivor. Och sen fanns de på second hand affärerna. Jesus Kristus. En idag. Är någon som vill ha den? Nej. Den här är en snyggt paketerad Vibunse ändå demo. Jag har den redan. Jag har den på signerad vinyl, men jag tar den gärna på CD. Jag kan säga så här. När det gäller den där skivan, den har jag råkat ut för Close-ups konstigaste recension någonsin. Man kan gilla Vibunse ändå, eller man kan inte gilla dem. Det är öppen för tolkning. Men när recensenten påsåg att Vibunse ändå, det är ett jävligt ooriginellt band ifrån Norge. Okay, då har man aldrig hört. Det är okay, ungefär som den där Bloodline-recensionen var grind från början till slut. Ja, alltså jag säger så här att... Alltså, den personen som säger en sån sak... För jag har aldrig gillat Vibunse ändå, det är bara så det är. Liksom. Jag gillar första låten på första skivfullängden. I Sang for the Swans. Ja, det jag gillar den låten. Jag tycker det är schysst basgrejer på den och så här. Men att säga att det, är, att det skulle vara originellt, det är ren lögn. Ja. Bewitched, Pentagram Prayer. Pentagram Prayer, ja. Den är bra. Ja, den är lite rockig. En Invention Reckon-samling. Oj! Stoppa pressarna! Alltså, på den här samlingen så har vi... Alltså, det är ett helt smörgåsbord. Vi har ju ett år utav material bara på den, i mina händer just nu, den här samlingen. Okej, ska vi säga som så att på församlingens
altare. Ja, det här ska vi gå igenom från perm till perm. För vi, den där, lägg den där i ett säkert förvar någonstans. Vi inte tar bort den. Vi lägger den här bredvid. Ja, den där ska diskuteras. Bathory, the return. Return, håller jag. Okej, Svarta Hird, the forthcoming storm. Gud som jag har velat tycka om den här filmen. Och alltså. Vad är det enda gången som Svarta Hild blippade på radarn? Det var för att den här snubben i bandet som sedermera inte ens var medlem när han gjorde, men han skar huvudet av ett lik och kommer till en fest. Och bandet hade mage att ta avstånd till det. Det är töntigaste jag har hört. Jag kan säga det, att det finns band som har startat karriär på mindre. Ja, det är någon samlingsskiva med close. Vermin. Och en fruktansvärd close-up samling. Ja, Stillborn. State of... Ja. Fruktansvärt. Det här är ju inte ens den skivan som har... Inte ens den med det bra riffet. Nej, okej. Den här skivan är inte fruktansvärd. Jämfört med var den kommer ifrån är det här... Fruktansvärt. Marduk, Live in Germanien. Ja. Den har jag. Den har inte jag. Ta den. Men jag vill inte ha den. Men va? Ja, men är du säker? Emperor, ja. Anthems to the Welkin at Us. Ja, jag har den. Jag tänkte just precis, du vet. Ja, det är första pressen precis som 80 000 ex på den liksom. Jag lägger den i min kan för... Ja, det här blir jag aldrig kommer göra med om det. Och det är Parnassus, Let the Stars Fall in Kingdom Come. En fantastisk skiva. Alltså, för jag tänkte helt rätt på ljudbilden. Ja. Helt rätt på en ljudbild så är det på den här skivan. Är den som är mer nihilistisk? Det är en prövning av den här skivan. Den är så rolig. Oj, här har vi Infested's Hellfuck. Ja. Och här var en riktig jävla Photoshop-spya på till, ja. Och en... alltså, Invasion Records, det är ett skivbolag som bara ger och ger. Ja. Alltså... Vad är egentligen värst av omslaget? Det som är tryckt på skivan eller det som är på underdelen av booklet? Ja, det är... Ja. Jag tror faktiskt att det är nog den enda Invasion-skivan jag äger. Har inte du varje vinter också? Nej, jag äger inte varje vinter. Alltså, har du märkt att jag har faktiskt inga Invasion-skivan? Nej, jag köpte väl upp dem. Och här är en skiva som jag aldrig måste komma och sälja, för det är ändå världens bästa skivor och det är Monster Chambers Ritual. Det här, alltså första låten på den här... Ja, nej, monumental. Vad fan är det här för skiva? Det är en battle. Det är Minin de släppte på Imperial Dawn. Åh gud. Nej tack. Sorin, Döden. Den har jag. Den är skitbra. Den har inte jag. Den är jag lite intresserad av. Här är så här, riktigt Stockholms... Det här är Stockholm 1 av Bloodsheds Skullcrush. Ja, det är så här bolagshistoria. Är du sugen på den? Nej. Den är kass. Jag förstår det. Den här är jag intresserad av. Det kan du få vara själv. Ja. Jag hatar den här skivan. Det är Satyricon Enslaved Spittle. Ja, vi hade faktiskt en liten rant här innan. Alltså, Satyricon Enslaved Spittle på Forces. Jag har en lite speciell relation med den här skivan. Jag ska bara säga att det enda jag gillar på den här skivan det är fan Enslaved-delen. Ja. Det är det enda som är bra. Och
Satyr har ju pushat den demon så långt bak i vad, alltså det är en sån klåpar skiva. Jag hatar omslaget på. Titta på omslaget liksom. Jag vet, det, inte ens Invasion hade gjort det här. Nej, och grejen är också den att det finns ingenting som förstör en stämning hårdare än de här jävla festivalfacken alltså. Mm. Du ser de här som har som en liten ja. När band ska ställa sig i skogen och vara de här urkrigarna. Kom för fan inte med någon rekvisita från tikibar då, alltså du vet. Men det är, som, det är det lite medeltidsvecka på Visby. Ja, medeltidsvecka, då skulle jag i alla fall försöka. Nej, det gör de tydligen inte. Nej. Fast när illorange plaststolen jag sett bilder på från medeltidsveckan är det ju mjödtälten. Inte heltidsenliga kanske. Jag vet att det var ett tag då Stockholm hade förmåga att åka på medeltidsveckan allihopa. Ja, det är först Stockholmsveckan, sen så är det medeltidsveckan. Ah, okay, ja. Så det gäller att passa sig. Enthrones, det är Apocalypse Manifesto. Ja, oh, det drömmer skiva. Nej, det är en sån jag aldrig skulle lyssna på. Inte ens hotpastor. Ja, jag har ju allt fram till den. Okej, okay, men är inte lika bra att ta den också. Ja, okej okay, då, så jag har ju alla efter den. D-sides första, den ska jag behålla. Här, nu sitter vi med The Boons End of Written in Waters. Den här har redan alla. Men jag slår vad om. Det finns inte ett enda original ex av den här skivan som inte är dual caset. Alltså när piggar inte är pulveriserade. Mm. Det måste varit någonting att Misanthropy fick liksom en samling med fruktansvärt vrakpris, alltså inköpt av någon gud vet vad. För jag har aldrig sett den här skivan ha en enda hel pigg. Nej. Martyr, Resurrection Martyr, of Our Prophecies. Ja, det är väl att det är någon sån här demoband som de skickar. Ja. Det här är en skiva jag aldrig någonsin kommer att säga. Det är makabre sinnet och slår ut. Det här omslaget på Macrobius, det är det bästa. Det, alltså, jag kan inte se en fotomanipulation på det här, utan jag kan bara se att de har gjort exakt som med Beatles, att de har helt enkelt riggat i en fotostudio. Och den tiden de har lagt ner på det här omslaget kan vara det längsta någonsin. Det kan faktiskt vara det fyndigaste omslaget. Det absolut fyndigaste omslaget någonsin. Ja. Sjukt bra skiva också. Och dessvärre måste jag säga att det är nog faktiskt deras enda riktigt helgjutna giv. Ja, jag är faktiskt grejen att jag skulle... Det enda jag inte gillar med Sinister Slaughter är jag tycker att ljudbilden är lite för torr. Jag tycker den är tillräckligt galen. Men alltså, jag tyckte Behind the Walls och Sleep och Unabomber... Alltså, nej, det är inte samma sak. Nej, det blev inte samma grej. 5 years of Necropolis Records. Jag äger den här. Nej, det... Det här är en sak som är konstigt, och det är att jag har ägt den här 2 gånger om och jag har den nu. Ja. Det här är också en sån här som inte alls är värd speciellt mycket. Nej, den gjorde ju så många ex också. Jo, jag vet, men jag tyckte man kan ändå tycka att... Det är alltså andra Funeral Moon vi pratar om. Ja. Knasus Luciferi med Vatain. Ja, den ska vara. Tiamat Sumerian Cry. Okej, okay, jag önskar att jag kunde tycka att det som är... Jag önskar att jag skulle vilja... Jag skulle vilja kunna tycka om det, men jag gör det. Nej, jag gillar titeln på den. Ja, det gör jag också. Men det är som jag säger. Det är som jag säger. Temat som är en cry hade varit bättre om man hade hela Treblinka. Det är väl klart. Merciful Fates Time. Ja. Den har jag. Den är jag sugen på. Ja. Den är bra. Venom, Leave Me in Hell. Nej, det är så high-namnen. Jag gillar success på skivan. Ja, det är det. Alltså, givetvis har jag köpte den när jag var 13 bas. Det är ju för övrigt, alla låtar är det bästa du någonsin hört. Jag hittade en väldigt konstig grej när jag raidade en reaback på Finnlagret här. Jag hittade Bruce Springsteens Human Touch med en biljett från Bruce Springsteen 92. Den tror jag faktiskt jag kan sälja på. Här har vi en dubbel CD med Moonspell, Second Skin. Ja, det är lite såligt. Bedrövlig. Men det är så att titelspår inte var helt katastrofalt. Man gav den så många chanser, men fy fan. Blood and Ice. Bedrövlig skiva. Alltså jag förstår. Ja, jag är lite intresserad. Ja, det är en skiva. Då kan du ta Blood and Ice. Alltså, jag har pratat om den förut. Alltså, varför han inte bara satte sig ner? Okej. Okay. Ja, men vänta nu. Den där krävs en liten diskussion. Men alltså, ja, Blood and Ice. Att han inte bara gjorde om den jävla skivan på en gång. Det är faktiskt jättekonstigt. Ja, slött eller någonting. Men här har vi alltså SS Industries.
Och det finns en historia bakom SS Industry som kan vara värd att berätta. Det är att det var ett fan, skulle man kunna säga, i början av 2000-talet som ville skicka upp lite skivor. Och först var det var två, här är två gånger, båda två från Italien. Första var Impure Domain. De skickade upp 10 skivor till mig och sätter sin skiva. Och de ville att jag skulle dela ut dem till, du vet, till vänner och familj. Och jag fick den här skiten hem. Och jag började lyssna på den. Och jag bara, alltså, för det första helt oombedd till att börja med. Utan det var bara, what's your address? Bara, I'm sending 10 albums so you can give out to your friends. Liksom. Okej, okay, jag fick den här skitskivan. Lyssna på den. Och så bara hörde de av sig. Bara, hur gick det? Han var på mig som en igel, den här jäveln. Och jag bara, även om de dök aldrig upp. Liksom. Så jag fick dem aldrig. Gissa vad som hände? Helt plötsligt hade jag 20 ex utav Impure Domain hemma. Visst lyssnade vi igenom hela Impure Domain hemma hos mig för inte alls så länge sa. Ja. Det är så här repokals, inspelad black som jag har gjort en skiva på. Och sen är alla syntarna lagda efteråt i dator. Så att syntarna står ut som om, du vet, jag skulle ha en tredje arm. Du vet, så mycket sticker de syntarna ut. Och det bästa är när de har gjort sådana här mittpartier. Då det är bedrövlig repokals black, eller det som är break, och så blir det jättehögt och jättetydligt dataplipplopp, ja, och sen går det tillbaka till det. Alltså det är en sån skitskiva. Men SS Industries, jag fick upp 10x, det här är en annan kille från Italien, han fick upp 10x utav stenhård nazistindustri. Men det var ju de som vi delade ut när vi hade fest. Ja, det var det jag skulle komma till. Att jag fick upp 10x av SS Industries. Det är Sweet Sound of the Apocalypse, som han heter. Och ja, du vet, vi lyssnar på den här. Det är bara Hitler-tal och samplad trummaskin liksom, i 67 minuter. Och jag heter, liksom, ja, då, så det blev ju att vi delade ut den här på en fest och det kom folk. Så att, ja, men varsågod, här har du en välkomstdrink och sen SS Industries-skiva. En av de finaste fester vi har haft, tror jag. Här i Nacksta kallade vi den tista. Ja. Vilken craft är det då? Det här är craft... Total Soul Rape. Ja, den köpte jag alldeles nyss. Ja, skitbra skiva. Det är inte Soul heller, men i året längsta så propagerar jag för att de skulle döpa den till Total Fetus Rape. Det är en sån där... Här är skiva som heter Soul. Worship Him med Samuel. Ja. Den är jag intresserad av. Jag har aldrig gillat Worship Him mot... Jag har aldrig heller gillat. Jag tycker Samuel, de hade sin period där på Eternal och vad heter det, Sömnen som opposit. Jag tyckte inte om Passage. Glöm inte Exodus. Här har vi en god bit som är för jävla sorgligt att jag minns att den här skivan är S11. Jag minns att den hoppade utav bara helvete, men det kanske inte... Det är Pandemonium. Ja. Jag vill minnas att den här var jävligt bra. Ja, det är det ju. Men det är så också. Jag tar gärna. Ja. Jag tror jag kanske har lyssnat på den en gång. Hoppa, har vi Ulversbergtatt. Ulversbergtatt är en enda bra skiva. Kolla hur väl han spelar den här. Ja, jag har ju, Nattens Madrigal har jag gett så många chanser. Ja. Men jag anser den vara helt olyssnad. Ja, alltså, jag tror inte jag träffat någon som inte har varit att lyssna in sig på en till att börja med. Ja, jag förstod inte riktigt. Det lustiga är hur jävla mycket social media pushade den. Ja. För att jag hade så mycket pengar de pröjde ner där i tron att de skulle få någonting annat. Ja. Jag hade ju några promotion-affischer för den också. Mm-hmm. Omslaget tyckte jag var riktigt snyggt. Och sådär, men nej, fy fan, det gick inte. Nej. Vad tycker du om det? Jag tycker den är svinbra, men okay. Det var inte kärlek för första lyssningen. Nej, det är liksom ingen. Första Iron Maiden. Också den bästa Iron Maiden, och det säger jag inte vara märkvärdigt. Jag menar igen inte att jag tycker det är den mest helgjutna skiva. Och då tänker jag inte vara som vissa jävla idioter som... Jag tycker en Bruce Dickinson som förstörde Maiden. Ja, du vet, jag tycker att Bon Scott förstörde AC/DC. Ja, jag tyckte liksom det här... Men det finns ju också de här som ska försvara Blaze Bailey för att vara märkvärdig, och det är ju bara folk som är tokiga. The latest Focus album, Yet Steam Kiosk, det är Headhunter. Headhunters. Den här skivan och Venoms Acid Queen köpte jag som mina absoluta två första CD-skivor någonsin.
Quarkus. Så det är Crocus Headhunter, skitbra skiva. Och Vendels Acid Queen samling. Min var Europe's Wings of Tomorrow. 87 eller 88. Så du är på CD 88? Ja, alltså det här är jättekonstigt. Det är att alla som har träffat mig och mina föräldrar vet att vi är teknologiska reaktionärer, alltså in i märgen. För oss är minidisk, eller för mig är minidisk det sista skriket. Ja. Det är som en amish-familj. Ja. En teknologisk amish-familj. Exakt så. Men min kära far måste ha drabbats av någon tillfällig psykos eller någonting år 86 eller 87. Det var då köpte han en ny stereo med tillhörande CD-spelare. Den CD-spelaren vägde ett ton. Men den funkade helt perfekt i ett decennium i alla fall. Min första CD var Iron Maiden Killers. Min första LP var Iron Maiden No Pray for the Dying. Min första kassett var Iron Maiden Fear of the Dark faktiskt. Och min första Iron Maiden t-shirt var Shoot That Fokker. Min första LP jag köpte också var Europes första självtitel. Ja. En hel, jag hävdade att både den och Wings of Tomorrow är jävligt bra. Ja. Den där är bra. Edge of Sanity, Until Eternity Ends. Jag gillar det här omslaget, jag tycker det är coolt. Jag tycker det är den enda riktigt bra. Kan vi battla om den? Du kan få den, för jag är inget Edge of Sanity head. Jag får göra en rond på King Diamond, House of God. Den är jag intresserad av. Jag har den. Den där har jag inte lyssnat så många gånger på. Jag tror att samtliga gånger jag lyssnat på den har du varit med. Ja, det stämmer. Vi gjorde ett försök, vi inte så länge. Nej, men, ja, den ligger någonstans, jag fixar. Men den här lär du ju knappast göra av med. Det är Hail the Mushroom Cloud med Puissons på Dickie. Ja, fina saker. Där har vi en gång. Det där omslaget säger det mest. Ja, men alltså titeln säger en hel del också. Det är att de faktiskt fortfarande var ett stort band. Jag vill säga att all stämning från miniserien och Secret of the Black Arts är som helt bortblåst. Och så är, uppenbarligen så var det ju att det var ju Black Moon som måste ha gjort det. Ja, Poppe skrev en hel del också. Poppe, vad har du att säga? Alltså just Skum Bananas, det är precis som vi får ganska pepp på den där, det tror jag de flesta var. Ja, men alla var ju det. För du vet, varför skulle man inte vara det efter Secret? Jag tycker inte att den är så här helt fruktansvärt. Alltså det är inte Tormentors andra skiva, det var det att... Ja, det inte... nej, men annars vad fan är det? Alltså, bara... Ja, men det finns ju betydligt sämre skivor, men jag tyckte... Ja. Men besvikelsestapeln var ju... Alltså, det finns sämre skivor, men jag har aldrig varit med hur en stämning kan försvinna så totalt som mellan Secrets och den där. Och det är intressant också att det första skivan jag kom att tänka på när jag började tänka, ska jag sälja alla CD-skivorna? Det första skivan som poppade upp i mitt huvud var Fobiscum Satanas. Här har vi en skitskiva. Här har vi en riktig skitskiva. Ophthalamias to Elysia. Den måste jag fått gratis, för jag skulle aldrig ha köpt det. Fy fan, det här är så dåligt att jag kan inte... Det här är Jesus Kristus. Alltså fy fan. Nu undrar jag på fullt allvar. Ophthalamia, var det någon som gillade dem på riktigt? Ja, ganska många, men... Där har vi en skiva som aldrig... Okej, men frågan är, är någon som vill ha Two Edition? Nej, det är bra för mig. Och Pastorn? Nej, jag passar. Ja, men jag lägger den här på din hörn. Det är kanske en liten gåva för mig. Jag lägger den där. Men det är andra sidan, ofta har vi också det där bandet som är... Har ni någonsin
i vuxen ålder, har ni någonsin stött på någon som har sagt, ja men fan, ofta de med sanden var jävligt bra? Aldrig. Nej. Ingen har någonsin fört det på talen liksom. Alltså Imperial Songs of Mors and Beast, det vill jag ha, alltså om jag får köpa den. Ja, ja, det är... Vänta, visst är den där vi har till ett opublicerat inlägg angående pianopartiet. Ja. Ja. Det här är ju den andra Imperial Domain. Va? Ja, det här är grejen var att jag fick ju mera Imperial Domain bara den där skivan han ville. Jag skickade ju med gamla skivan så att jag skulle liksom få lite. Ja. Cradle of Filth, From the Cradle to Enslave. Fruktansvärt. Ja, jag gillar den låten. Men jag är beredd att göra om singeln. Men jag gillar verkligen den låten. Jag tycker det är den bästa Cradle-låten som gjorts. Och det säger inte så jävla mycket, men jag gillar den. Och jag tycker videon är bra på den också. For Funerals to Come. Det här har ju stötts och blötts i församlingen. Kan jag verkligen göra med honom? Alltså grejen är, var det till och med inte så att det var faktiskt den här skivan som startade hela bloggen? En av dem är det. Det är ju lite av en relik, man. Alltså, jag tror inte jag kan göra mig om den här. För den där och den så December Souls är en viss plats i mitt hjärta. Men låt mig säga så här. De här två borde liksom ha Invasion Records-samlingen och Catatonics for Funerals to Come. Men det som jag blev mest fascinerad med för Funerals to Come är det faktiskt att jag verkligen älskar den när den kom, och nu så är den fruktansvärd. Jag är lite inne på det. Har det blivit Manowar-head på gamla dagar? Ja, lite grann. Så är det, ja, den här kan jag tänka mig. Okay. Den här kan vara lite slitna. Jag ska kolla. Här har mer bludge. Ibland så lönar sig inte att ligga på bolag liksom, du vet, man får gratis skivor, det är inte roligt alltså. Men det här ligger till sån, har vi till de där som aldrig fattar vad de heter. Psychic Collective. The Malodror Collective. De där du försökte få mig att tycka om. Det gick inte. The Malodror Collective var jag aldrig försökt få dig. Nu måste du ha hört ihop någonting. Alltså. Ja, för att jag kan inte ens minnas att jag någonsin har hört The Malodror Collective. Så att det måste vara någonting annat jag har hört ihop oss med. Efter det, ja. Varför? Rakot, det var också en sån här codeband. Ja, Rakot. Jag minns ingenting. Myrkott. Skitskiva. Och Mörker in Return Fire, ja. Den har jag, har du den? Ja, för du köpte mitt ex. Alltså, Return Fire, första låten okej. Okay. Men om vi pratar om bedrövlig uppföljare. alltså grejen är det, vi pratar inte, det är inte vår biskumklass, så kastar den ju inte. Men fan vilken skitbiva efter 1000 år har gått. Ja. Alltså. Ja. Då har jag sagt till också när jag satt och slog lite grann. På tal om det, det var ju mycket skitsnack om mörkringen om Kombis, Fjorden några gott och mörkvälling. Ja. Jag kan säga så här att nu när jag gjorde en liten undersökning här, och det finns de som lyssnar på det här som vet mycket väl vilka de är. Ni är för fan yngre än vad de var. Ja. Eller åtminstone lika gamla liksom. Jag vet, du vet exakt vem du är där ute som lyssnar på det. Du vet exakt vem du är. Du är fan kanske ett halvår äldre än Jonas Berns. Du var fan på dem hela tiden. De är jävla dagisband. Ynas. The city is lost now. There's no time for sleeping. We're dying, we're falling. Our women are weeping. The souls of our children, like bricks and like mortar, so helpless and broken, like lambs to the slaughter. Enemy, enemy at the gates, enemy, enemy at the gates, enemy, enemy at the gates. The war drums are pounding, a rhythm divine. Our soldiers are marching for one final time. The rabble approaches, now sensing our fear. Barbarian conquest of all we hold dear. Enemy, enemy at the gates. Enemy, enemy at the gates. Enemy, enemy at the gates. At the gates. By Mehmet and Ishak, our city is torn, their ships anchored fast off the coast of the Horn.
Our warriors lie helpless, now covered in lies. Leave ragged aggressors with greed in their eyes. Enemy, enemy at the gates. Enemy, enemy at the gates. Enemy, enemy at the gates. At the gates. We can't match the strength of the Janissaries. Anatolian justice we're brought to our knees. Byzantine heroes struck down with awe and laboring under the Saracen war. Enemy, enemy at the gates. Enemy, enemy at the gates. Enemy, enemy at the gates. At the gates. Enemy at the gates. Enemy. Enemy.